32-37. I matte 2b, matte 2bc eller 32-42 i matte 2c. Två sidor i en triangel är 3 cm och 4 cm. Den motstående vinkeln till sidan med längden 3 cm är 40 grader. Rita triangel. Kan den se ut på mer än ett sätt? Ska vi titta? Vi antar att vi har 4 där. Och vi har en sida som är sån. Som är 40. Emellan är 40. Och sen motstående sida ska vara 3. Så. Centimeter ser vi. Då är vi klara med den. Men vi har också 4 centimeter där. Och vi har fortfarande 40 där. Men vi kan förlänga den här till exempel. Som är 3. Det vill säga, det kan se ut så. Därför det finns inget krav att vi ska. Det finns inget krav på längden på den här. Så länge den här är 3 och 4 och sen 40. 3, 4, 40. Så då kan ni kan rita olika. Om ni kan ha, om ni har gradskiva och linjal så kanske det finns olika mer sätt att göra det. Men just nu i er bok så har de berättat två sätt att rita. Antingen den här är 3, antingen på det andra hållet är det 3. Så prova om ni kan hitta ännu mer.